Så god morgon alla, välkomna hit. Idag ska det handla om nya sedlar och mynt. Jag kommer att ge lite bakgrund till de nya sedlarna och mynten. Fullmäktiges ordförande Susanne Eberstein kommer att berätta om motiven och sen Kristina Weishammar som är chef för avdelningen för betalningar och kontanter kommer att gå igenom en del säkerhetsdetaljer och berätta om hur själva det här genomförandet kommer att se ut. Det här är första gången i svensk modern historia som vi byter ut alla sedlar och mynt. Och det är då naturligtvis ett ganska omfattande och ett viktigt projekt. Bakgrunden till det här det är att vi behöver modernisera både våra sedlar och våra mynt så att vi har säkra och effektiva kontanter i det svenska samhället för många, många år framgent. Riksbankens direktion beslutade 2010 om att vi skulle förnya hela den svenska sedel- och myntserien utom 10-kronan som vi då tyckte att var tillräckligt modern så att den kan vara kvar ett tag till. Det här betyder att det här är ett ganska långt projekt och det betyder ju också då att det tog några år också innan 2010 innan vi kom fram till vilket beslut som skulle fattas och vad som skulle göras. Så att det här är en lång process. Den serie som vi har i dagsläget, den har ungefär 30 år på nacken. Under årens lopp så har vi gjort ett antal olika säkerhetsuppgraderingar när det gäller de säkerhetsdetaljer som vi har. Och detta då för att skydda emot förfalskningar av olika slag. Men någon gång så kommer man till en punkt när de gamla sedlarna blir omoderna och den punkten har vi nått. Och därför så är det då lämpligt att förnya alla sedlar och mynt. Samtidigt så är det inte bara en fråga om säkerhet utan den nya sedelserien är också sedlar som är mindre i storlek och det ger då effektiviseringsvinster när det gäller att hantera sedlar både avseende tillverkning, lagring och transport av sedlar. Sen när det gäller mynten så har de haft samma storlek sedan väldigt lång tid tillbaks och våra nuvarande mynt de är både stora. De är tunga och de är också som en konsekvens av det ganska dyra att hantera. De nya mynten de väger ungefär hälften av de gamla. Och det här innebär att vi då räknar med att vikten för mängden utelöpande mynt kommer då minska kraftigt när vi genomför den här förändringen. Det är också så att alla nya mynt är helt nickelfria, vilket ju är en fråga som har funnits bakåt i tiden. Vi har också fattat beslut om att införa en ny valör på sedelsidan, en 200 kronors sedel. Och sen så ska vi återinföra 2-kronan. De flesta har väl aldrig sett en 2-krona i handel, men 2-kronan är och har varit under lång tid giltigt betalningsmedel. Den nya 200-kronors sedeln som vi inför, det gör vi framför allt för att effektivisera kontantanvändningen. Man kan räkna på sånt här, man kan studera vilka valörer som är lämpliga att ha och om man inför en 200-kronors sedel så går det helt enkelt åt färre sedlar därför att det är lättare att lämna växel. Och sen så blir det också rimligtvis något färre 100 kronors sedlar därför att man kommer att hålla 200 kronors sedlar i stället. Och det här betyder då att det totala antalet utelöpande sedlar kommer att gå ner. Sen är det 2-kronan då som kommer tillbaka så är det så att 2-kronorna inte tillverkats sedan 1971. Och därför är det kanske inte så konstigt att de flesta glömt bort eller inte sett en 2-krona fastän de är giltigt betalningsmedel. Där är precis fenomenet densamma. När vi ger ut nya 2-kronor så kommer det att gå åt färre 1-kronor.
Och det innebär att det går åt mindre växel och då får man ner då behovet av mynt ytterligare när det gäller hanteringen av mynt. Så det är lite bakgrunden, många års arbete, och nu ska Susanne Eberstein då, som är ordförande i Riksbanksfullmäktige, berätta om Riksbanksfullmäktiges beslut rörande hur de här sedlarna och mynten ska se ut. Susanne. Tack för det. Och i Riksbanksfullmäktige så beslutade man 2011 att motiven på sedlarna skulle vara personen, ni ser på väggen här, verksamma under modern tid och ha huvuddelen av sin livsgärning under 1900-talet. Kulturell förankring och gärna internationellt anseende. Det ska finnas ett natur- och miljömotiv som har anknytning till personerna, och de ska också ha förankring i olika delar av landet så att natur- och miljötemat kommer att representera olika delar av Sverige. Vi tycker att vi har gjort ett bra val. Vi tror att de nya motiven på ett positivt och representativt sätt speglar det svenska kulturarvet och olika delar av Sverige. 2011, när vi då hade bestämt vilka personer det handlade om, så utlystes en tävling om utformningen av de nya sedlarna. Och det var 8 stycken som deltog i tävlingen. Och 2012 i april så utsågs Göran Österlunds bidrag Kulturresan till vinnare. Den första sedeln, 20-sedeln, det är då Astrid Lindgren. Och hon representerar Småland, det är ju inte så konstigt. Hon är ju då författare, och i Småland där växte hon upp. Framsidan visar ett porträtt av Astrid Lindgren. Det är Jakob Forsell som har tagit fotografiet 1987. Och på framsidan så finns det också en bild av Pippi Långstrump. Boksidor innehåller texter ur böckerna om Pippi Långstrump. Och mikrotexterna innehåller citat av Astrid Lindgren. På baksidan så ser ni att ett småländskt landskap. Och det är Smålands landskapsblomma Linnean som är avbildad. Och det finns också exempel på olika verk av Astrid Lindgren. 20-sedeln är ju den som idag används mest, så vi tycker att det är roligt att det var just på 20-sedeln som Astrid Lindgren kom. 50-kronorssedeln är Evert Taube, poet, tonsättare och konstnär. Han har fått representera Bohuslän där han hade många inspirationsställen. Och det är ett porträtt av Evert Taube, och här är fotot taget av Bengt Adin. Bakom porträttet så finns det noter ur Evert Taubes visa Så länge skutan kan gå, och mikrotexterna innehåller Evert Taubes visa Sjösala vals. På baksidan så ser ni ett bohuslänskt landskap med Bohusläns landskapsblomma vildkaprifolen. En hällristning visar vitlyckehällen i Tanums hede som ingår i världsarvet i Tanum. Och i motivet finns även en fyr, det ser man här, ja, vars förlaga är Bissens fyr i Tanum. Och verk som han har gjort är ju Flickan i Havanna och Sjöstala vals, och de flesta av er här vet ju vad han har haft för sånger. Då har vi 100 kronor sedan, och det är Greta Garbo. Hon representerar då Stockholm. Hon var ju skådespelerska, och Stockholm var ju det ställe där hon växte upp. Och här på framsidan så har vi ett porträtt av Greta Garbo, och det är ett foto taget av fotografen Clarence Sinclair Böll. Och på framsidan visas även fiktiva filmremser. Mikrotexterna innehåller ett urval av Greta Garbos filmroller. På baksidan visas ett collage av kända byggnader och vyer från Stockholm och en kartbild av Södermalm där hon ju bodde. Och på baksidan finns även Södermanlands landskapsblomma Näckrosen och Upplands landskapsblomma Kungsängsliljan. Nästa sedel är då den nya valören, 200 kronor. Här valde vi då att Ingmar Bergman och Fårö skulle vara på den. Han var ju regissör, bodde på Fårö och Gotland, och Fårö är ju naturliga landskap på den sedeln. Det är ett porträtt av Ingmar Bergman, och här är fotot taget av Fredrik Edvin Bertin. Fotot ingår i en serie porträttbilder från film och teater. Teatrar tagna under hans levnad, Ingmar Bergmans levnad. Det finns en inspelning, bild av inspelningen från det sjunde inseglet på framsidan. Den hade premiär 1956. Och sen ser vi Ingmar Bergman i samtal med Bengt Ekeroth vid sidan om själva fotografiet av Ingmar Bergman. Och det är då från Bengt Ekeroth spelar Döden.
På baksidan så finns det en bild av raukar. Det är ju typiskt för Gotland. Och förlagor är bilder från Langhammars naturreservat på Fårö. Och här har vi Gotlands landskapsblomma, murgrönan. Nästa sedel är Birgit Nilsson, 500 kronor. Birgit Nilsson var ju vår stora operasångerska. Och hon växte ju upp och var alltid trogen Skåne. Så hon har representerat Skåne. Det här är ett porträtt av Birgit Nilsson som är gjort av Einar Merkel Rydberg. Och han var tidigare fotograf på Kungliga Operan. Vi ser henne här i uppsättning av Richard Wagners opera Valkyria 1968. Och visar Birgit Nilsson som Brynhilde. Och på framsidan så visas en bild från en repetition av denna opera. Och det är den första akten av Valkyria i Jan Brastas uppsättning. Birgit Nilsson ses i rollen som Brynhilde på bilden. Och Jerker Arvidsson, operasångaren, spelar Botan. Baksidan visar Öresundsbron. Och Skånes landskapsblomma, Prästkragen. Det är lite folkbildning med även när det gäller de här, att vi lär oss landskapsblommorna. För det tror jag inte många som kan idag. Vi går vidare till 1000-kronorssedeln. Och det är Dag Hammarskjöld och Lappland. Han var ju generalsekreterare i FN och ledamot av Svenska akademin. Och han ägnade Lappland ett stort intresse. Han var anställd faktiskt på Riksbanken på 30-talet. Och var Riksbanksfullmäktiges ordförande under åren 1941-48. Här ser vi ett porträtt av Dag Hammarskjöld. Det är ett foto taget av den kanadensiska fotografen Joseph Cash. Fotot publicerades i tidskriften Time 1960. Vi ser FN-emblemet och FN-byggnaden i New York. Och mikrotexten innehåller utdrag av de mänskliga rättigheterna, FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna. På baksidan så finns då ett fjällmotiv från Lappland. Saretjokos nordtopp mot nordväst. Över massivet Saretjoko. Motivet ligger inom Sareks nationalpark och världsarvet Laponia. Och över bilden så löper en symbolisk polcirkel med ett citat från Dag Hammarskjölds bok Vägmärken. Och landskapsblomman är fjällsippan. I augusti 2012 så beslutade vi i Riksbanksfullmäktige att Ernst Nordins formgivningsförslag Sol, vind och vatten skulle vara den konstnärliga utgångspunkten vid framställningen av de nya mynten. Och här ser ni symbolerna på sol, vind och vatten. Det finns på respektive mynt. Och temat är ett bra val som kompletterar seriens huvudtema Sveriges statschefer. Han finns ju då på ena sidan av mynten. Och som ni ser så har vi inte 10 kronan med, därför den kommer att se ut precis som den gör idag. Så därför är den ju inte ny. Ja, varsågod Kristina. Ja, de nya sedlarna har, som den uppmärksamma redan har sett, fått 2 nya säkerhetsdetaljer. Och de ska jag berätta lite mer om nu. Båda de här detaljerna, de är olika men de fungerar på liknande sätt. Och det är genom att vicka på sedeln som man kontrollerar om den är äkta. Den första nya detaljen är en färgskiftande bild. Den kommer finnas på alla sedelvalörerna. Som ni anar här så ändrar den här bilden färg när man vickar på sedeln. Man ser att den går från guld till grönt. Och det gör det när man vickar på sedeln. Alltså. Och den bild vi har valt har då anknytning till respektive person. Så det är då en bok för Astrid Lindgren och ett skepp för Evert Taube. En filmremsa för Greta Garbo, en filmklappa för Ingmar Bergman. En stiliserad G-klav för Birgit Nilsson och en olivkvist för Dag Hammarskjöld. Och förutom själva bilden så ser ni valörssiffran finns med i bilden. Och så här ser det ut när man vickar på sedeln. Så det är den första nya säkerhetsdetaljen och den finns som sagt på alla valörer. Sen har vi en till ny detalj. Som är ett säkerhetsband.
Där händer också saker när man vickar på sedeln. Bandet löper i själva pappret som sedeln är gjord av. Och så finns det tre fönster i pappret som gör att man ser den här bilden. Och när man vickar på sedeln så skiftar bilden mellan bokstäverna KR för krona och en riktig krona, en kungakrona. Och bandet har olika färg på de olika valörerna. Och det här finns då på högvalörerna 100, 200, 500 och 1000. Så det är de två nya säkerhetsdetaljerna. Sen vill jag säga några ord om själva planen för utbytet av sedlar och mynt. Planen ser huvuddrag ut så här. Den består av två olika etapper. De första sedlarna i den första etappen kommer nu i oktober i år. Och då kommer 20, 50, 200 och 1000. Och de släpper vi i oktober. Så löper de och de nuvarande sedlarna parallellt i 9 månader. Och efter 9 månader så blir de nuvarande sedlarna ogiltiga. Det innebär alltså att efter den 30 juni så är de nu gällande sedlarna ogiltiga. Så vi har en parallell tid på 9 månader. Så det är första etappen. Och sen andra etappen börjar exakt ett år senare i oktober 2016 och går till på exakt samma sätt. Det är då de två kvarvarande sedlarna, 100 och 500, de som vi idag har i våra bankomater. Och de tre nya mynten, 1, 2, 5. De kommer i oktober 2016. De nu gällande sedlarna av de valörerna och mynten löper i 9 månader parallellt med de nya. Och det innebär då återigen att den 30 juni 2017 är de ogiltiga. Eller förlåt, efter den 30 juni för att vara exakt. Så det är vår tidsplan. Den består av två etapper. Och som ni förstår så är det ju då en hel del datum att hålla reda på. Och det innebär att vi har ett ganska stort informations- och kommunikationsarbete framför oss som vi börjar med idag. Och det vi håller på med just nu är det vi uppdaterar vår webbsida, så den har ett helt nytt utseende när ni tittar på den efter det här. Och där har vi information om de nya sedlarna och mynten, om motiven och om säkerhetsdetaljerna. Vi kommer också på samma sätt som vi gjorde för några år sedan när vi drog in äldre versioner av 50 och 1000 lapp skicka ut broschyrer till hushållen vid två tillfällen inför varje etapp. Så den första kommer nu efter sommaren i år. Och sen kommer vi också ha informationsmaterial som av lite olika slag till bank och handel, så att anställda i bank och handel ska känna till vad det är som händer och även de kunna förmedla till sina kunder vad det är som händer. Vi kommer också försöka vara ganska moderna. Vi håller på att designa en app som ska kunna användas i skolor, av skolbarn. Och vi kommer finnas på sociala medier, då, till exempel Facebook och Twitter. Och sen har vi också tagit fram en SMS-funktion. Om man tycker att det är besvärligt att hålla reda på alla datumen så smsar man till det här numret. Och så får man påminnelser när det är dags. Det sista jag vill berätta om som vi kommer göra är att vi kommer under augusti och september ha lokala evenemang på de platser där de här personerna har anknytning till. Så vi kommer vara i Vimmerby, Göteborg, Stockholm, Fårö, Bjärehalvön och i Abisko och ta med oss en utställning om de nya sedlarna och mynten och ha ett evenemang där. Det kommer ske under augusti och september. Och nu lämnar jag ordet till Stefan som vill säga en sak till. Ja, så var det en återstående sak att ta upp innan vi avslutar. Varje svenskt hushåll har 779 kronor hemma i form av mynt som ligger i syltburkar, spargrisar eller på något annat ställe. De här är ju inte jämnt fördelade heller, så några har väldigt mycket mer och några har lite mindre. Men det är i varje fall väldigt mycket mynt som finns där
ute. Och så här ser 779 kronor ut i en syltburk. Det är mycket pengar som blir ogiltiga när de gamla mynten blir ogiltiga. Och om alla väntar till juni 2017, vad inträffar då? Det är att då blir 1,7 miljarder stycken mynt ogiltiga. Så att det bästa man kan göra, det är att börja använda upp de här mynten så fort som det överhuvudtaget är möjligt. Så att de kommer tillbaka, så att de kan samlas in. Så att man har gjort sig av med dem innan de har blivit ogiltiga. Så att vår uppmaning, det är att börja använda det som finns i syltburkarna redan nu. Vänta inte till i början på 2017. Så att det var det. Så ser det ut. Här borta finns sedelark med de nya sedlarna, och det här är inte längre den konstnärliga utformningen eller någonting sådant, utan det här är riktiga sedlar så som de ser ut när de kommer ifrån tryckeriet.